Jag ska börja. Jag ska börja nu. Tjena, fans. Vi är bakom kulisserna, som man säger. Och ja, då kör vi. Vi kan gå omkring. Så ni vet, jag heter My och det är jag som kommer leda den här sändningen. Så ni vet vilken, vems röst ni hör. Men nu ska vi titta på mig. Det är ju på Frans. Vad ska man säga? Har ni några frågor så är jag öppen till att ställa dem nu. Gå till Panetas, vill de. Klart, Panetas. Ja, men de är så jävla sköna. Går vi dit? De har möte där inne. De har möte just nu. De har möte just nu. Så att, men ska vi... Här är deras dörr i alla fall. Vi kan säga att jag har varit här. Hur gammal är du? Jag är 17. Snart 18. Kan du vissla? Bus eller oss? Okej, jag kan... Jag kan vissla tre sätt. Det var de tre. Så. Jag vill fortfarande att vi ska gå till Panetos, men de har möte just nu. Panetos har viktigt möte, men vad de snackar om, förmodligen dansstegen, så att vi får respektera det. Ja, men du, vilket mobilnummer du har? Det tänker jag ge senare. Kanske. Visa ditt hår. Okej, då. Nu händer det. Ja, okej. Det är på tiden. Har du hår? Ja, alltså jag har. Nej, jag skojar. Ni får säga det för sig imorgon. Tack. Det är spännande. Ja, det blir spännande. Men du, vilken färg du har på håret. Ja, det är som Dolly Style. Det är bra. Leta upp Molly och kyss henne. Har du en pojkvän? Ja. I alla fall. Annars hade jag. Ja. Ja, Dolly Style, de är ju äter, men de kanske dyker upp sen. Är du singel? Ja, förlåt. Jag vet inte ens varför jag tänkte så mycket. Jag är singel. Har du magrutor? Jag tänkte det. Det är killen som frågar det, så jag är heterosexuell. Men... Man vet inte. Ja. Nej. Kanske. Det får ni se någon gång på stranden. Om ni orkar. Ska vi gå och kolla vad som händer borta? Kanske? Ja, men fan, det ser ut. Runt lite. Du. Vem är din idol? Okej, vi kan börja... Bob Marley är schysst, alltså. Han har kul till. Väldigt lik min pappas. Min pappa. Han är kul. Han är bra på skidor. Vi har klipsgrabbarna här. Det är klips. Och så vet. Live på Periscope. Sen ja. Dumt. Melodifestivalens konung. Ja, men shit. Han tar det, vet du. Ja, alltså, ja. Hur är livet? Men det är bra. Det kan ni har sminkat er. Nej. Så här ser vi. Ja, vänta till ikväll. Ja, precis. Jag kör dem. Det är så här kiss. Wax on. Fan vad nice. Ja, vet. Skitbra. De bara ställer frågor där och så. De ställer massa frågor här. Vill ni se hur det ser ut? Ja. Vill ni se här då? Vilka nöjmode heter. Här kan ni se. Kungslatan. Ja. Ja, kör. Shit, vad många år sedan. Vem kan? Ja. Slatan. Skånska måste man säga. Måste säga skånska. Okej, jag säger orden ni sjunger om. Ingen kikar på fotboll som han. Ingen kikar på fotboll som han. Där kommer det. Slatan. Svenskarnas hopp. Va? Svenskarnas hopp. Vår superman. Slatan. Det låter ungefär som jag. Ja, exakt. 10, förlåt. Ja. Vadå, så det här är då alltså live och så... Det är live. Vem tror ni vinner i år under dem? Perfekt. Vad sa du? Vem tror ni vinner i år under dem? Dolly Style. Den som får flest röster tror jag vinner. Nej, men där har vi. Frans har det. Dolly Style. Ja, vi håller på Frans. Gör en armhävning. Go, Frans. En bara. Jag ser en. Åh. Sträck dig bara. Aj! Ja. Så, nu, jag kan lyfta armen. Är du ofta arg, Frans? Ja, faktiskt. Varför? För att det finns inget tillgängligt kaffe. Fan. Och den där Zlatan-låten blev inte så stor hit som man hade hoppats på. Nej, exakt. Exakt! Det är ju en sån lång besvikelse som man måste leva med. Var är Zlatan nu? Jag hörde han åkte skidor någonstans. Så vi ska söka upp honom. Vi ska säga hej. Då ska vi gå. Undrar om han har dubbat på sina skidor, det undrar jag. Rätt. Får få mer fästa. Ja, exakt. Ja, hur långa är ni allihopa? Ja, från därifrån och hit är jag. Jag är för liten för att jag vill.
så lite vill. Det står 1,86 i mitt pass, men jag har nog krympt bra några centimeter. Faktiskt. Man krymper med åldern. Ja, exakt. Men är det, man får någon, det är skoliosen. Mm. Kan ni köra armbrytning under dem? Uff, vad så gud gammal. Finurlig. Det är det bästa, jag orkar inte. Jag är för, jag måste spara musklerna. Ja, bring it on, ta någon mer. Har ni någon tumkrig? Tumkrig? Kör ni sen. Nej, de är hårdrockare. Okej, gör en kullerbytta. Ja, det går inte, det är ju skaderisk. Ja, det är helt det.